Jag heter I. Sluta då! Tryck snus! Och vi är världens första familj. Krodarna. Ännu en underbar morgon. Pappa säger alltid att flocken ska hålla ihop. Det där är min tjej! Boom! Bältesläge! Och nu letar vi efter en plats som kan bli vårt hem. Vad tusan är det där? Det är världens ände. Då så, nu räcker det för mig. Jag är glad att det är du, Knubbis. Är det inte konstigt att den här maten växer i helt raka? Genialt! Jag trodde grottmänniskorna dog ut för länge sedan. Vi glada träffa er! Tack! Åh! Vi är bättre man. Bättre man? Med betoningen på bättre. Är det där ert hem? Rätt stort, eller? Hej tjejen! En till tonårstjej. Ja. En tjej. Kompis! Jag har aldrig haft en tjejkompis förut! Jag heller, inte jag heller! Vad ska vi göra? Vad ska vi säga till varandra? Vad händer med våra röster? Varför låter våra röster? Jag vet inte om grottmänniskor hör hemma i en modern värld. Vad är problemet, kompis? Den här platsen förändrar alla. Rabb! Hej! Vi måste verkligen begränsa Klums fönstertid. Inte nu, Douglas. Det är fåglar nu. På min tid glodde vi inte på fåglar. Vi slogs mot dem. Låt mig leva mitt liv! Åh, vad är det här? Det är bara ett R. Varje märke är ett äventyr. Min pappa vet inte ens om det här. Åh, jordnötstå. Får du inte gå utanför väggen? Näpp. Den här gården är som din grotta. Du är precis som jag. I feel like take chances. Ser du väggen? Ja! Vill du hoppa över den? Ja! Nej! Vi är tillbaka innan någon märker något. Tog du med sol på en bustur? Bättremans byggde väggen av en anledning. Det där är inte bra. Vi kan bara överleva om flocken håller ihop. Världen är så farlig. Jag oroar mig också för min dotter. Vad är det där? Dödscirkeln. Idag är en bra dag att dö! Hallå allihopa, ni kan aldrig som jag heter! Förlåt älskling, vi trodde du var ett rovdjur som ville döda oss. Nej, det är aldrig om ursäkt för en effektiv dödscirkel. Vänta, stopp! Kör du sengångargrejen? Jag kör sengångargrejen! Det här är Remy! Det här är Skärpa! Oh la la!